föreställer ett land med ingen yttrandefrihet och pressfrihet. Inga mänskliga rättigheter och ingen demokrati överlag. I detta land är minoriteter förtryckta och diskriminerade. Deras kulturarv förstörs. Föreställer att en regim mobiliserar terroriststyrkor, skapar konflikter med närliggande länder och destabiliserar regionen. Den används av ett språk innehållande terror, hot, aggression, utpressning gentemot civiliserade och demokratiska länder för att bibehålla sin makt i världen. Denna regim försöker att expandera från Östeuropa hela vägen till centrala Asien. Detta är inte ett inbillat land. Detta händer faktiskt just nu. Denna regim är verklig och den 27 september 2020 inledde den sista fas av invasiv expansion. Regimen av Turkiet som bryter mot internationell rätt, inkluderar terrorister, använder sig av marionettregimen Azerbaijan, försöker att invadera det sista som är i vägen för sin slutliga expansion. Republiken Armenien och Artsakh. Vad vet du om denna konflikt? Här den kortaste möjliga sammanfattning. Artsakh, även känd som Nagorno-Karabakh, har historiskt varit armeniskt befolkat och en armeniskt talande territorium. Och den första gången den tillkände gas som ett omtvistat territorium var av den nybildade Azerbaijan 1918. Samma år förklarade kongressen av Armenien och Artsakh sin självständighet. Artsakh integrerades först olagligt i Azerbaijan i juli 1921 av kommunistpartiets byrå i Kaukasus utan att ta hänsyn till befolkningens vilja. Från den tiden har det tagit steg för att desintegrera Artsakh från Azerbaijan. Självbestämmande processen för Nagorno-Karabakh 1988-1999 har genomförts fredligt och i enlighet med internationell rätt. Nagorno-Karabakh bildade samtliga attributer som kännetecknar en stat. Lagstiftande, verkställande, rättsliga organ, beväpnade styrkor, konstitution, statssymboler och deltagande i internationella relationer. Artsakhs självständighetsrörelse mötes med kraft och våld av Azerbaijan och eskalerade till ett krig där armenier kämpade för sin rätt att existera och autonomi. Under de 30 åren av självständighet för republiken Artsakh har Azerbaijan ständigt haft en aggressiv politik och ett destruktivt beteende. Nagorno-Karabakh har aldrig varit en del av den suveräna Azerbaijans territoriella integritet. Du kanske har hört mycket om Armenien och Artsakh. Men vad du behöver veta om dem idag är att armenier är i krig. Deras existens som nation äventyras för att säkerställa frihet och demokrati i regionen. Denna kamp intensifieras varje minut och registrerar ett antal överträdelser och krigsförbrytelser från Turkiet och Azerbaijan, inklusive dödande av civila, användning av missiler som aldrig tidigare använts för att attackera civila bostäder. Detta är inte bara ett hot mot Armeniens existens utan också mot de demokratiska värdena i hela den civiliserade världen. I många städer har samhällen över hela världen redan förenats och börjat protestera mot Turkiets kränkningar mot Armenien och Artsakh. Under den avgörande tid måste det internationella samfundet stå emot detta krig och kränkningar. Och vem är det internationella samfundet? Jag är det internationella samfundet och jag står för frihet och demokrati. Och här är tre saker jag kan göra för att ta en ställning. Dela detta meddelande för att öka medvetenheten. Uppmärksamma regeringen på denna kris. Gör fredliga protester mot detta krig och brott. Vi måste erkänna att det finns två sidor i denna konflikt. En står för fred, frihet, demokrati och rätten att existera. Den andra står för tyranni, terrorism och krig. Jag står för fred. Jag står för Armenien och Artsakh. Vad står du för?